krigsvinter. Det hotar också vår finansiella stabilitet. Och det är så att om vi inte agerar snart så kan det här leda till allvarliga störningar i det finansiella systemet i Norden och Baltikum. I allra värsta fall skulle vi kunna falla ner i en finanskris. Vad är pengar? Hur skapas de? Hur designas de? Hur påverkar det här alla företagssektorer? Hur påverkar det er? Hur påverkar det stater, kommuner, företag? Att pengarna skapas genom skuldsättning med en design att berika somliga och göra allt fler människor fattiga. Någonting måste väl bita för att människor ska förstå att det här är ett problem. Om inte politikerna tar tag i det här problemet, då kanske vi behöver prata om det. Nåväl, vi ses snart igen. Jag är lite småförkyld och irriterad. Men ja, det kanske blir bättre. Om fler människor börjar fundera lite. Nu får vi se om det gör det eller inte. Nåväl, ta hand om er. Stort tack för att ni följer kanalen.